Hej och mycket välkomna ska ni vara till Gone Camping. I det här avsnittet så ska vi resa mellan de två stora sjöarna i landet. Och mitt emellan Vänern och Vättern så ligger Bitterna lamm. Vi har köpt med mig lite lokalproducerade lamb racks. Jag ska bara lägga dem i kylen och sen så drar vi till Lidköping. Kronocamping i Lidköping ligger mitt i staden och granne med Vänern, vilket ger möjlighet till både puls och paus. Ut med stranden löper cykel- och promenadstråk för den som vill utforska omgivningarna, eller så utmanar du din familj och vänner i äventyrsgolf. Gillar du camping så är sannolikheten stor att du också tycker om bilar och motorsport. Men det är väldigt sällan som vi får chansen att trycka plattan i mattan. Men det ska det bli ändring på nu. Jag bjöd med mig en handfull racingsugna campare till Lidköpings motorsportarena som ligger bara 10 minuter ifrån campingen. Hej och välkomna! Vi ska ut och köra så kallad standardrace idag då. Och det innebär att först kommer vi köra en träning. Det är nämligen ett tidskval då. Och där gäller det att sätta så snabb varvtid som möjligt. För efter vilken varvtid ni sätter på tidskvalet kommer jag som sagt få starta i finalen sen då. Det är ju Lidköpings motorsportarena vi är på då. Och den är ju Sveriges längsta go-kartbana också då. Så det är ju 1250 meter lång. Ansedd att vara en av världens finaste banor faktiskt. Väldigt utmanande, många kurvor, svår bana helt enkelt. Tidskvalet var nu klart och det var dags för final. Jag ligger tvåa, Tony ligger före mig. Har du några tips? Det gäller ju att vara försiktig, som sagt. In i kurvan måste man ta det lugnt så man får med sig farten nu. För då har man möjlighet att komma upp jämsides i slutet på rakan och så då köra om istället då. Ja, trots att jag gav allt på banan så räckte det inte för att komma förbi ärkerivalen Tony. Men oavsett pallplacering så har vi alla upplevt något som har fått adrenalinfabriken att gå på högvarv och hornen att växa ut i pannan. Solen sänker sig mot horisonten och på vägen tillbaka så kör vi förbi medeltidsslottet Läckö som visar upp sig från sin bästa sida. Väl på Kronocamping så är det med ömmande kropp, ett lätt stukat ego men med ett leende på läpparna som jag knyter mig för kvällen. Det här var riktigt kul. Nästa morgon är det dags att dra vidare söderut genom ett blommande Västra Götaland. Mitt mål är Sveriges näst största sjö, Vättern, och Grännastrandens camping. Hej! Ska du checka in? Anläggningen som breder ut sig vid foten av Gränna erbjuder 37 stugor och inte mindre än 450 husvagnsplatser. Alla med gräsmatta. Men bäst av allt är nog ändå läget vid vattnet och den egna sandstranden. Somrigare än så här, det blir det inte i Camping-Sverige. Och från den närliggande ruinen Brahehus har man en vidunderlig utsikt över Vättern och Visingsö som väntar på oss imorgon.
Men först blir det middag. Så, då tror jag att jag har fått med mig allt för att vi ska kunna bjuda på lammrack med papas arrogadas och en hemgjord mojosås. Första steget är att potatisen ska kokas. Och nu är det viktigt att man använder sig av gammal potatis, alltså inte färsk potatis med det här tunna fina skalet. För den här potatisen ska kokas i mycket salt. Så vi börjar med att lägga in potatisen i kastrullen, precis så att det täcks utav vatten. Och sen så kommer momentet som kanske chockar många när man ser det första gången. Men en rejäl näve salt och sen ska det koka i ungefär 15 minuter. Medan potatisen står och kokar så går vi på nästa moment. Kolla så fin den ser ut. Här är alltså det lammet som vi köpte på gårdsbutiken i Bitterna. Det jag ska göra nu är att jag ska gnida in den med olja, vitlök, timjan och så lite rosmarin. Då är det klart. Nu ser den ut som en 1000-foting som har fått på sig silverpump som ska gå på fest. Det sista jag ska göra innan jag lägger den på grillen, det är att stoppa i en kötttermometer, för då vet du exakt vilken färg som köttet får. Vill du ha den well done eller vill du ha den rosa? Det väljer du själv. Jag tycker om rosa så jag ska sikta på 64-65 grader. Så, då är det bara att vänta och njuta lite av vinet och utsikten. Då är den klar. Vi kör potatis. Jag har fått en sån här fin frostig yta. Lite mojosås. Och så några goda lambracks. Sådär. En sallad till det. Och så ett glas gott rödvin. Skål! Från Grännastrandens camping så är det promenadavstånd till färjan som ska ta mig till Vätterns största ö, Visingsö. Turen tar 30 minuter och om du vill ha med dig en egen bil så går det utmärkt, men säkrast är att boka detta i förväg. Det vanligaste sättet att utforska ön är med cykel. Har du ingen egen tvåhjuling kan du hyra en på turistbyrån för 90 kronor. Eller varför inte prova på att åka remmalag, ett transportsätt med 100-åriga anor. Här på ön är det inte långt mellan sevärdheterna och bara ett stenkast från hamnen ligger vackra Visingsborgs slottsruin som ryska krigsfångar brände ner på 1700-talet. På min väg söderut cyklar jag genom en av Sveriges största sammanhängande ekskogar. Ekvirke från Visingsö har bland annat använts till kopian av Ostindiefararen Göteborg och till Vasamuseet. Efter en halvtimme är jag framme vid Näs slottsruin på öns sydspets. Den ser kanske inte mycket ut för världen, men faktum är att detta är landets första kungaborg. Härifrån styrde kungar på 1100- och 1200-talen över det då nyfödda Sverige. På ön finns en handfull lunchställen att välja mellan. Vi åker ner till fiskeboden i hamnen där man bland annat serverar rökt sik ifrån Vättern som serveras i en läcker tunnbrödklämma. En macka och en utsikt helt i min smak. Det platta landskapet gör Visingsö till en perfekt cykeldestination. Men ibland vill man ändå komma upp och se sig omkring. Och då erbjuder kyrkan i Kumla by en perfekt plattform. Vägen upp är inget för den som lider av klaustrofobi, men utsikten är väl värd strapatsen. Här ser man stora delar av den 14 kilometer långa och 3 kilometer breda ön. Slutmålet för min cykelutflykt är fyren på öns norra udde. Och på vägen dit passerar jag Visingsös eget Kinderägg. Va, tänker du? 3 saker i ett? Det går ju inte. Jo då, här har man kombinerat flygplats och golfbana. 2 aktiviteter i behov av en välskött och platt gräsmatta.
och granne med denna gröna oas ligger öns bästa badstrand. Ja, med den här fyren så tar faktiskt Visingsö slut. Och det gör också det här programmet. Men vi är snart tillbaka igen, så jag hoppas att vi ses antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Middagsköttet inhandlades på Bitterna lamm. Go-kart körde vi på Motorsportarenan i Lidköping. Mer information om Visingsö hittar du på hemsidan. Och under vår vistelse bodde vi på Kronocamping i Lidköping och Grännastrandens camping.